Men ni fattar inte någon, ni fattar inte en svenska här. Jag är inte från Ukraina. Svenska är ett litet minoritetsspråk med 10 miljoner och mycket invandrare. Och jag börjar gråta. För den enda som har räddat mig till livet, jag och min son Joel har räddat mig. Nimbus, min katt, han kom 2015 till mig. Man kan ha en kärlek. Jag bor i Trelli. Men den enda som ni, Källströmsläkten och Bergström kanske också, jag vet inte, har hatat är min närstående adopterade son Jona, Emanuel Videmåne. Jag var med under fucking jävla hela graviditeten. Jag ville ha honom. Men jag kunde nu hacka ni till och med här. Jag kunde inte vara gravid just då. Nej, ni hackar. Så han är född av en annan mamma. Men jag är som hans pappa. Varför hackar ni? Håller ni på att sälja droger här nu i Trelli? Den enda som jag känner när jag tittade in i hans ögon. Ni ska ta hand om andras barn också. Det är inte något fosterbarn. Det är min egen son Jona. Jag är som hans pappa. Jag är pappa. Och jag är kvinna. Jag har bröst och snippa. Det är min son. Och för den skull levde jag i ett jättedumt partnerskap med en kvinna. Så att Jona Videmåne född 05-12-02 skulle få komma till jorden. Han är Gud för mig. Han är Gud. Jona, min son, och jag tror att han har en hund nu. Den mest hatade och jag själv. Vi två. Jona, J-O-N-A-H. Jona Widemane. Videmåne. Han heter Källström också nu. Är min enda utvalda son. För alla andra i mitt liv har ni älskat på något sätt. Och de som kallade sig för mina föräldrar sa nej. Vi kommer inte acceptera Jona. Därför kan ni dra åt helvete nu, Alf och Katarina Källström och ni andra. Jona Videmåne är bäst.